Så där. Då ska jag bestämma vinklarna x och y och jag säger då att Satsen. ger då följande. Den här vinkeln x här och den här vinkeln 25 de är ju randvinklar som befinner sig på samma cirkelbåge. Det här är ju cirkelbåden både till vinkel 25 och till vinkel X och alltså alla radvinklar på samma cirkelbåge är alltid lika stora. Så X är lika med 25 grader. Och sen har vi det att den här vinkeln Y är då medelpunktsvinkel. till både 25 grader och till x här, som också är 25 grader. Så det betyder ju det att y är lika med 2 multiplicerat med 25. Den är dubbelt så stor, alltså 50 grader. Så vi har då ett svar. x är lika med 25 grader och y är lika med 50 grader.